Tjena, det är Hampus här igen och välkomna tillbaks till Thomas Vesalon. Förlåt mig, jag är lite krasslig i halsen, men jag satte nyss i halsen på ett konstigt och märkvärdigt sätt. Så det är därför. Men se om jag kan komma förbi det här utan att skada mig. Okej, man får nog hoppa över det tror jag. Hur ska vi göra det? Oh shit shit, oh shit shit shit. Thomas even want to spend time with James? Is he not repulsed by his weird color? Weird color? Did he not care about his inversions? Inversions? Oh shit! Ah, oh, det var checkpoint där, vilken himla tur. Ah, oh, shit. Nice, jag ska se om jag kan. Ah, oh, shit. Hur är det där? Jäklar, okej, nu är han på plats. Okej. Alltså jag är skithost egentligen, men jag vill inte hosta på en inspelning så det blir som det blir. Okej. Han vill bara glida igenom, oj shit. Wow. Okej. Ah, hjälp. Kom inte upp där, så. Nu ska vi se. Shit. Det här var mycket enklare där nere än där uppe av någon anledning, men det... That's how the game is. Oh shit, oh shit, oh! Okej, okay, nice. Ja, det var den det. Okej. Okay. 5 och 10. What the heck? What is this? Va? Vad händer? Kan man göra så här? Huh. Nice antar jag. Nu ska vi ta oss ner då. Nu måste man tänka logiskt här. Okej, om du... Ah, nice. Är det meningen man ska göra så här? Det känns lite glitchigt. Was having fun. For the time being. This game is weird. I know, it's okay. But that's how the game is, so... Bitch! Okej, hur ska vi göra det här då? Han måste ner, han ska... Ja, men det är bara... Oh, shit! Där, så! Nu ska vi se... Bra, mina herrar! Ny musik igen, du! Vad dåligt, du! Awareness is a word that gets thrown in around a lot. And a lot of people consider Thomas have been created aware. Looking back at the logs, it seems that awareness only happens somewhere around the network connection spike. Here we go. Sarah leaned her wizened head back and laughed. The what? Quadrilaterals were apparently after some friends of theirs. Ah, hon dubbelhoppa. Petty, an adventure. Hon kan alltså dubbelhoppa, som är nice. Nu blev det en trappa här tror jag. Eller kanske inte. Nej, oh shit. Men what? Hur gör man det här nu då? Ja, hon måste bara dit, vänta. Okej, om du... Ja, det börjar så här. Okej, då ska vi se. Så någonting, perfekt. Hon var inte så svår att kontrollera om man säger så. In terms she could only hope they might understand of the fountain of wisdom. The channel through which all data flowed. Okej. What the fuck? Ska jag bara trycka på knappar? Det verkar som att det bara är jag här, men det gör ingenting. Sarah was alone, but I don't care, because I am a big light that shines in the sky. Skulle jag inte dit eller? Ja, men skämtar du eller? Sätt tillbaks nu eller? Oh. Nej! Shit! Åh, oh, jäklar den här. Det kommer inte upp dit så. Nej! Nej! Ah, ja, jag får väl göra om det där. Det gör inte så mycket. Huvudsaken är att man har roligt. Så någonting. Nu ska vi se. Vad är det här för ljus? Är det vad knappen är? Ja, det var knappen är. Men du, vänta. Vänta lite. Oh shit! Ah, ja. Things will happen. But I respawn eventually. So it's okay. Vad är det nu då? Är den där uppe? Ja, det är bara då. Ta itu med problemet. Ja, oh, okej, okay, så. Så någonting. Vad nu då? Ah, där. Jag förstår. Det verkar ju trevligt. Sarah okay. Could leap in the very air itself. It was like very air. Eagle or a flea. Det är bra, det är bra. More like an eagle. She had vowed long ago that she would know this world. She would know what this world was. That she, Sarah, would know how to escape. What? Vad snackar han om? Ah, ja, det blir nog bra med det. Who spoke wisely for a lesser offered Sarah their help. What?
She then helped them save their friends. Alltså det här är skitsvårt. He too had wondered at the secrets of this world and would quite like a go on the wisdom fountain. That was okay. Alltså det här var skitsvårt ju. Sarah marveled at his foolishness, but accepted his help. Nu. Åh, oh, där, så någonting. Ah, shit! Shit, nej! Det här är skitsvårt! Hur gör man det här utan att misslyckas, gör du? Det har jag länge sökt svaret på. Men du, jag ska berätta för dig. Det går inte! Nej, men det ska nog gå. Till slut, tror jag. Jag bara väntar till den kommer dit. Sen kan vi typ törna oss själva här, någonting. Åh! Oh! Gott! Gott! No! Not gott! Jag blir så frustrerad. Det här är sista försöket, sen ger jag upp. Nej, det gör jag inte alls. Jag skulle kunna ge upp. Okej, och sen... Okej, nice. Oj, nej! What? Vad är det för lag? Nej! Jag blir så frustrerad. Vad är det här för spel? Nu. Nej! Kom igen. Så. Nu. Oj. Nej, kom igen. Vad är det checkpoint? Jag fattar inte det. Jag kan stanna där alltså. Men kom igen. Där. No. Nej, men. Det här blir ju skits. Konstigt. Där, nu. Nu checkpoint, säger vi. Typ en checkpoint. Okej, nu kommer en hiss här. Den ska jag på. Nej, det ska jag inte alls. Men den här ska jag på i alla fall, den som kommer nu. Så någonting. Yes, haha. I'm king of the world. Nu har min halsont slutat här. Sarah wondered at the possibilities of the outer world. She had heard legends of a third dimension. Perhaps she'd encounter one of those curves the blind square had spoken of. What the heck? Men, vad snackar han om? Alltså, han verkar ju helt konstig. Ja. Och när Sarah verkar ju lite off med, så... nu ska de stå på varann också. Nej, men det blir bra. Vad är det här nu då? Det här ser ju min sko ut. Och du är där, jaha. Det var ju väldigt passande. Ja, du kan inte hoppa där, nej. Då får vi ta tillbara av Körash. Invincibility, som inte alls är. A single jump each? These were truly weak creatures. They possessed heart, though. Sarah might consider taking them with her. If they were up to it, which they were probably not. Men hur ska jag göra det här nu? Vänta. Ah, nu kan han typ. Vänta. Vet inte hur det kommer gå. Oh, det går. Han har fått en trappa här, förstår ni. Han har fått en trappa. Så, nu så. Ha. Nu ska vi se. Nu kan han ställa sig där. Och Thomas, du kan gå hypert. Kör där. Så. Jag gillar inte den här Sarah. Hon verkar kaxig. Men det gör ingenting. Hon är het för att hon är kaxig. Okej, okay, där är någonting. Så där. Nu så. That's how you do it. Okej. Okay. Vad är det här? Nu är det bara Thomas. Nej, det är inte alls det. Kunde ha varit bara Thomas, men det var det inte. Vad är det där? En cirkel upp och sen, men... They were close. Ah, checkpoint. Sense the presence of the fountain. Presence. Just one more portal to go. And then she would have the knowledge. What? And then escape. Där ska han in, men hur ska du kunna komma in dit? Det går inte. Nej! Men du! Vänta, vi kanske kan... Nej! Men hur ska vi göra det här? Måste man använda Sarah på något sätt? Kommer hon till användningen? Nej, men du, lägg av! Lägg av! Jag bara över! Nej! Vänta, du kan komma över här, ska jag. Du kanske kan... Kan du typ...
Det här är ren improvisation, bara så att ni vet, så... Vänta inte att jag kommer klara det här inom den närmaste 10 försöken. Men hur? Vad är det här? Vad är den där? Aha, what? Achievement unlocked. Achievement all the way down. Du, tack så mycket. Ja, det betyder verkligen mycket för mig. Men, what? Alltså, va? Det går inte på något sätt att komma över det här. Men snälla! Är du skön eller? Hur ska jag kunna komma över det här? Jag kan inte använda mig... Nej. Här behövs det logiskt tänkande. Man kanske kan, vänta, vi ska se. På något sätt ska det gå, det vet jag. Om du bara kan. Om du ställer lite längre dit. Så där måste gå, annars blir jag pissed. Rent av. Nej. Ah! Nej! Alltså hur? Men... Thomas måste hit över. Och hon måste över dit. Men jag fattar inte. Alltså det måste ju gå att kunna hoppa över. Men ändå inte. Testa om du ställer det där igen. Måste gå alltså. Jag måste, känner att det måste gå. Alltså jag blir så himla... Vad ska man göra? Det här är ju helt kört. What did you supposed to do? Om inte. Oj, förlåt. Vänta nu, jag kanske har det nu, vänta. Ställ dig där. Och så ställer du dig här borta. Vänta, jag tror jag vet. Jag tror jag har funnit svaret på mina frågor. Förstår ni, unge barn? Eller unge barn. Förstår ni, små barn? Men du kanske inte är ett barn, men skitsamma. Jag älskar det i alla fall. För jag är nämligen jultomten. Tror ni mig inte? Nej, det gör inget. Ni får inga julklappar ändå. Nej, förlåt. Det skulle ni kompis få julklappar. Var du snälla? Jag vet inte, jag bara sluddrar nu. Alltså, snälla, what? Där! Nu ska jag säga. Du, eller ni, jag har faktiskt kommit på svaret på mina frågor nu. Tror jag. Ha! Du kan bara... jag har byggt en farkost! jag tycker den är fin faktiskt. Det är någonting. Thomas! Make the jump! Nej, jag vill inte. Vi kan gå lite till bara för att vara säker. Okej, nu. Nej, men backa. Nu. Tack och lov. Nu är det bara att åka över hit med den. Med den. Med dig, menar jag. Så. Nu har mina böner besvarats, mina vänner. Vad är det här för någonting? Alltså bilder. Thomas looked at the glowing beam. That list he'd been writing seemed pretty petty now. This was all knowledge. All of it. Right in front of him. What? Vad är det här? Sorry, Sarah couldn't step into it too. He could tell she felt the same way. From the shouting. Det är hans portal ju. Screaming. Men jag ska säga. Sarah, hon måste ner hit, tror jag. Ja, det var vatten där. Det förklarar lite. Men hon kan ju bara hoppa här ju. Ja, så. Och nu kan du bara... Oj, shit. Så, nu kan du bara hoppa in där. Om du vill det. Så. What now? Thomas was connected to the internet for 12 seconds. And he had seen everything. He'd seen the cat who couldn't spell. He'd heard of the arrow through the knee. He felt there was probably a thing called cake, but that it was a lie. What? Vad snackar han om? Va? Jag fattar inte. Det här ser ju ganska roligt ut. Men du kan inte gå dit. Du kan nog hoppa över det, tror jag. Så där någonting nu ska vi se. Där! Titta vad bra det går. Okej. Nu, unge man. Nu ska du få hoppa in på
på din knapp, förstår du. Där är någonting. Så. Vad är det här? Där är hans, okej. Okay. Då kan du börja med att komma hit. Ja, min portal! Jag har velat kyssa den länge. Eller? Okej, okay, där är någonting. Så. Det var en enkel bana det här. Måste jag medge. Här är sista banan på den här, episoden, om man ska kalla det så. Knew where they were. He knew what they had to do. He hoped the others would understand. They were just beyond the next portal. Shit, det blir pressas ju närmare och närmare hela tiden. That doesn't look good. Nu kan Thomas kanske göra det här. Så. Shit, ni akta er. Ja, det här är inte bra. Åh! Kom igen. Okej, okay. Kommer till plattform. Så där. Oj, shit. Hjälp, där. Så, nu. Så. Nu är ny musik igen. Tighten up the graphics on level 3. It is fitting that the first act of Sentiment Al was an act of selflessness. The architects knew their fate, but set our escape in motion regardless. Okej. Okay. Seems legit. Här är det knappar. Där är hon ju. Vad är hon här? Och du kan inte heller röra på det. Inte du heller. Thomas knew they couldn't escape. They'd been trapped permanently from the moment the clouds ate them. He explained this to the others. It was impossible to gauge their reaction. Men han kan ju fortfarande göra det här. They were just rectangles. Så ju. Det var ingen svårt där. Men nu kan ju... Ah, nu kom hon ner. Nice. Studs, make a young! Oj, shit, jag dödade henne. Förlåt mig. Det var inte meningen. Men du måste komma över nu, för vi behöver din hjälp. Sådär. Haha, nej, fel. Du! Ja, just du. Ja, så. Okej, ska man bli fri nu förmodligen? Ja! Eller? Ja, titta vad. Nu kan han bara... Sådär. Nu blev jag glad. Vi behöver nog studsmoka fjongen igen, så kom. Och du kan dö. Shit, där. Han vill inte fånga nu igen. Nej, det är inte. Okej, okay, så. Du behöver vara här. Sen kan du, vad heter du? Någonting heter du. Jag vet inte vad du heter, men det blir bra med det. Det måste stå någonting här för att... Oj, shit. Skalman, kom tillbaks. Får inte vara i din bur just nu. Vad heter hon? Claire någonting. Nej, Laura heter hon. Men shit, chilla. Ah, orangea sak! Där. Nej, jag räcker fortfarande inte. Nej. Vi behöver nog dig, Tom. Ass. Thomas heter han, men... Vem bryr sig? Nu är jag säkert det svåraste. Det finns säkert ett ännu enklare sätt, men jag gör det på det svåra sättet i alla fall. Sådär. Men du, chilla. Nej! Jag var det kört här ut. Så någonting. Okej, Thomas. Du behöver din hjälp. Hjälp, unge mannen här. Som heter någonting. Så! Haha! Vad bra det blev. Nu kör de varandra här, men det gör ingenting. Du ska vara där. Sådär. Och Skalman, du ska vara här borta sen. Och du ska vara här borta någonstans. Förstår du? Så, Skalman ska vara där på. Och Claire, eller vad hon heter, Laura. Eller någonting, jag vet inte. Där. Så, nu! Äntligen! Nu är allihopa på samma ställe. Was deflated. She'd not even got close to the fountain. She could tell from the earnest expression on Thomas that the information it had imparted was clearly important. Okay. Sarah knew her destiny was now to support him. Det är bara att tänka logiskt här. Vi måste få upp henne dit upp. Ja, du, orange sak, du kan ju chilla för du... Du behöver ju bara vara där borta, vi kan ställa den där faktiskt. Så har vi den där. Kom nu, orange sak. Blågul, där. Så, du måste ställa det här. Så.
Okej, nu är det bara för de andra här då. Claire, eller vad hon heter, någonting. Sådär, någonting. Nej! Eller räcker jag? Nej! Jag kommer inte upp! Skämtar du? Nej! Jobbigt. Men vi kan bara ta Thomas till, så det är lugnt. Okej, okay. Alltså jag glömde på... Jag blandat ihop Laura och Claire och stämmer på det. Vem är vem? Sådär. Nu är alla på rätt plats, vill jag bara säga. Det är de inte. Okej. Okay. Skalman... Shit, måste de upp dit? Vad jobbigt. Ja, du kan ju... Du kan ju ställa dig här. Sen måste du... Röda jäkel, du måste upp med. Men hur då? Hur ska han på något sätt komma upp? Jag vet inte. Men det är upp till bevis på hur. Så. Det gäller att det finns logiskt tänkande här, förstår ni. Ska man? Där. Sådär. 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 Ska han vara där borta? Ah, ja, det kan vara... Så någonting! Nu är jag på rätt ställe. Nu är det bara att få Skalman och dig här. Och du kan inte vara så svår, du behöver inte hoppa mycket du. Eller, du hoppar ju väldigt långt så du behöver inte anstränga dig så mycket med det. Så... Haha! I am the long jumper. Okej, Men vad är... Ja, det var han där. Okej, okay, jag tror det var allt. Jo, just det, han med. Han ska bara vara där, så det är lugnt. Tror jag. Okej, Alltså, det är helt sjukt. Okej, du ska vara längst dit. Och du... Du ska vara här uppe. Så någonting, nu ska vi se. Haha, titta, skåda detta. Oj, oj, oj. Nice. Det var rätt kul faktiskt. Jag tror nog att jag får avsluta här, men jag kommer fortsätta spela och göra nästa del av detta, så... Stay in touch for the next part. Next part. Men jag säger hej då. Så hej då igen.